Då har jag att värdet på en aktie sjönk med 14% till 357 kronor under ett år. Hur mycket var aktien värd innan nedgången? Så jag säger så här då, att antag att aktien värde före nedgång är x kronor. Och en värdeminskning med 14% då, om jag börjar med 100%, ta bort 14%, vad har vi då? Jo, då har jag 86% kvar, alltså en förändringsfaktor som är 0,86. Och då tar jag värdet som aktien hade först och så multiplicerar jag det med förändringen 0,86 då. Och då fick jag 357 kronor. Så för att få veta vad aktiens värde var före minskningen så tar jag 357 genom 0,86 sådär. Så 357 genom 0,86 sådär. Så får jag det till 415,1162. Så den här aktien då, om vi avrundar till hela kronor, den var värd 415 kronor. Så svar före nedgången var aktien värd 415 kronor.